Locks tidevarv fortfarande i någon bemärkelse. De idéer som de börjar utveckla där, de vidareutvecklas ju och sprider sig, fördjupas, och vi lever i någon mån med de idéer på samma sätt som fram till 1600-talet så lever man med antikens filosofer, med skolastikerna, så lever vi så att säga i skuggan av de här personerna. Så kan man se det, och det gör jag väl rätt mycket, att då det är på något vis det som kommer där med den vetenskapliga revolutionen under 1600-talet och de konsekvenser som filosofer drar av detta. Det är början till moderniteten, till den moderna tidsåldern, och också början till det moderna västerlandet. Och sen kommer det ju en del av det där att sprida sig utanför västerlandet. Men det börjar ändå, detta ifrågasättande, det börjar där. Svante Nordin, tack så mycket. Tack så mycket. Och tack till alla som kom hit.